Men vi ska också i programmet ägna oss åt skattjakt här. Vi ska gå och åka till Gotland där folk tycks ha drabbats av rena guldfeber. Vi ska ta temperaturen på den lite senare i programmet. Men först alltså UFOs eller flygande tefat. Vi ska börja med att visa en film, en kort amatörfilm tagen under en semesterresa förra året. Den är tagen av Lena Linderholm, fru till sångaren Gösta Linderholm. Ingen av dem har tyvärr kunnat vara med ikväll, men det är många andra som har sett filmen och också granskat den delvis. Att människor ser UFOs, det är helt klart. Över hela världen rapporteras nästan dagligen om märkliga himlafenomen. De flesta kan så småningom förklaras, men en del förblir oförklarade och har så småningom gett upphov, kan man säga, till en hel kultur, UFO-kulturen, med föreningar, tidningar, utställningar, möten och mycket annat. Och den korta filmstump vi nu alltså ska se anses vara ett tecken på att fenomenet flygande tefat ännu är ouppklarat. Det hela började alltså som en ren turistfilm som vi ser här på bilden. Vacker utsikt genom bildfönster under en resa i södra Tyskland ner mot franska gränsen utanför Freiburg. Och så småningom så ser en av passagerarna i bilen ett tåg längs bergvägen. Vi kommer inte att se något tåg här, men det är vad de uppger sig ha sett. Och när kameran riktas upp mot himlen så ser man något konstigt, där kom det in i bilden. Man såg det inte när man filmade, men man ser det här på den framkallade filmen. Ser ni det nu? Ett suddigt tefatsliknande föremål över himlen. Vi ska ta det igen i slow motion, ruta för ruta. Ska vi se om det kommer in här igen från höger sida. Där kom det, mycket kort. Och så småningom ska det komma tillbaka igen längre fram. De påstår sig alltså ha försökt filma ett tåg uppe på bergsväggen, eller det som såg ut som ett tåg. Det är förklaringen till att kameran var riktad på det här sättet. Där kommer den igen. Det finns otvivelaktigt på filmen, det här föremålet. Hur stort är avståndet, det vet vi inte. 1 meter, 100 meter. Och hur stort är föremålet vet vi alltså inte heller. Och frågan är också varför man inte såg det förrän filmen hade framkallats. Ja, frågorna är många och ännu har ingen vi har talat med kunnat komma på någon förklaring till det här. I UFO-kretsar är Gösta Linderholms film fortfarande hett stoff. Och man tycks anse att det här är så nära ett äkta UFO som man kan komma. Där har vi fått det fryst på en bild. Och det blir inte mycket tydligare än så här. Ja, Christer Nordin har jag med mig här i studion. Välkommen hit. Tack. Du är ordförande i en organisation som heter UFO Sverige. Det är riktigt, va? Ja, det är riktigt. Ja. Du har sett den här filmen och du har sett den många gånger. Vad är din teori? Vad är det här för någonting? Ja, om jag kunde svara klart och koncist på det så vore jag väldigt glad. Jag vet bara så mycket som att Gösta Linderholm vände sig till UFO Sverige efter han hade konstaterat den här filmen, eller vad som hade synats på filmen helt enkelt, för att få, ska vi kalla det för hjälp helt enkelt. Han ville alltså ha den här seriöst och vettigt behandlad. Och vi har tittat på den tillsammans, vi har flera som har haft att titta på den här och vi har försökt lansera olika förklaringar till den, men vi har inte lyckats helt enkelt, utan det kvarstår alltså som ett UFO-fenomen så tillvida att man har inte kommit fram med någon naturlig logisk förklaring till det. Men det här att det ser ut som ett tefat, för det gör det lite, eller ni säger att det ser ut lite som ett tefat. Ja, det är ju formen man tänker på i första hand, alltså det man tycker ska kunna se, alltså en rund skivliknande sak med en överdel på. Det är det alla ser nästan. Det är det som alla säger sig ha sett, att det är på det viset. Ja, de som har sett filmen och som alltså inte vetat om vad de skulle få se på filmen har alltså reagerat på detta sätt. Alltså att, väldigt hepna så att säga. Det har jag sett själv när jag tittade. Mm. Jag studerade folks reaktioner för jag visste ju vad som skulle komma. Mm. Och då liksom vart man väldigt perplex och reste sig nästan lite i stolen och tittade och det är ett UFO. Men det är mycket bluff i det här, det vet ju du. Oh ja, ja. Det här är inte bluff då. Jag vill inte säga det och törs inte säga det heller. Va? Och jag vet ju bakgrunden nu så väl på den här filmen, hur den kom till och under vilka omständigheter. Så att jag vet att en bluff här finns det ingen anledning till. Det. Men att det har bluffats. Åge Sandqvist, välkommen hit du också. Du är vetenskapsman, du är astronom vid Stockholms universitet, observatoriet i Saltsjöbaden. Och du har intresserat dig lite för det här. Vad säger du om sånt här?
Vad säger du om den här filmen bara så här snabbt? Du har inte sett den förut. Nej, jag har inte sett den här filmen för. Och det är, min första reaktion det är ju att det är precis ett UFO. Alltså ett oidentifierat flying object, ett flygande objekt. Och jag vill säga att det som skulle bekymra mig det var att man skulle kunna identifiera det som ett flygande tillfart. Jag tror inte att det är ett sådant av andra skäl jag kan komma in på senare. Ja, men du tycker att man ska, även från vetenskapligt håll, intressera sig för UFO? Ja, jag tycker det är väldigt viktigt att vetenskapsmän inte gömmer sig bort från det här ämnet. Och det har varit en tendens, för det är ju ett hett ämne bland många människor. Och människor ser på det som en slags religiös upplevelse nästan att ha träffat en varelse från en flygande tid. Men du känner ett behov att som vetenskapsmän att försöka förklara, att försöka hitta förklaringar till det? Jag känner alltså ett behov som vetenskapsman att gå ut och försöka hitta någon förklaring för UFOs. Ja, och inte sopa frågan under mattan. Jag tycker att det är dags för vetenskapsmän att ställa sig upp och verkligen ta den kontakten. Ja, Christer, det rapporteras ju väldigt många sådana här observationer i Sverige och över hela världen. Och ni får in väldigt mycket rapporter. Hur mycket ungefär kan du säga varje dag eller varje år? Ja, det är realistiskt att räkna med att vår rapportcentral tar emot cirka 300 rapporter per år. Så enbart ifrån Sverige. Nästan en om dagen alltså. Ja, det skulle man kunna säga. Nu ska man ju tänka på det då, liksom att allt av detta är alltså inte genuina UFOs. Många går att förklara. Det gör det. Vi kan väl säga så här att vi ligger på en uppklaringssiffra på cirka 80-85%. Ja, så som varande misstolkningar. Ja. Men någon eller ett par procent anser du det är riktiga UFO som inte går att förklara? Ja, cirka 15%. Alltså det är sådana saker som, eller sådana föremål eller sådana observationer som efter då den här granskningen kvarstår som UFO. Mm. Man har alltså i sin förtvivlan försökt hitta en logisk förklaring. Vi är de första att nämna det att vi gör allt för att hitta en naturlig förklaring, givetvis. Mm. Men där vi går bet, där där har vi de här 15%. Mm. Okay, ja. Om jag bara får stöta in här på den här 15%, då tycker jag det är en väldigt hög siffra. Ja. Internationellt sett ligger den mer på 2-3% som inte kan förklaras. Och att de inte kan förklaras betyder ju inte att de är tillfart. Ja. Det måste vi komma ihåg. Ja. Jag kan nämna att under det här programmet så ringer redan tittare och har teorier om den här filmen vi nyss har sett. Jag ska återkomma till det. Men jag tänkte först ta upp en av de viktigaste observationerna som har gjorts i Sverige på senare tid och som har uppmärksammats mycket i olika UFO-tidskrifter. Det var ett fenomen som sågs av många oberoende människor och berättelserna var ganska samstämmiga. Och någon förklaring fanns inte och har inte funnits hittills. Magasinet har tittat närmare på fallet Hällefors. Det var höst över skogarna i gränstrakten mellan Västmanland och Värmland. Höst och mörkt. Men fenomenet var entydigt. Ett märkligt, lysande föremål visade sig tydligt på natthimlen. Och här, i Hällefors, 8 mil norr om Örebro, sågs det av minst 100 personer. Det var den 15 oktober och föremålet syntes första gången klockan 17:15 på kvällen. Vi ska här höra hur några av vittnena uppfattade den märkliga farkosten i mörkret ovanför dem. Jag var utanför polisstationen i Hällefors. Just jag kommer ut där och jag direkt ser, som man trodde först, ett väldigt stort flygplan. Så man fick en förnimmelse av att det höll på och var färd med eventuellt att nödlanda. För det kom så väldigt, väldigt lågt. Och farten var väldigt låg också, så jag hajade till. Det gick väldigt lågt över hustaken. Och låg fart. Jag var väldigt, väldigt fundersam. Vad är detta för någonting? Så jag bara stod och tittade. Både länge och väl. Och det gick rakt norrut. Som jag uppfattade över Svartälven som går i norr och söder. Så det kommer upp nordväst från lastbilscentralen i Hällefors. Där vänder det föremålet i högersväng. Ganska tvär högersväng. Och går med kurs rakt österut. Så det kommer upp över någonting som vi i Hällefors kallar för skjutbaneterrängen. Som ligger nordost om
Kronhagen, ett egnahemsområde som finns i nordvästra hörnet på samhället. Hur såg föremålet ut? Ja, föremålet i sig själv, det såg jag inga konturer och jag såg alla dessa positionsljus som fanns väldigt, ganska många. Ja. Så jag såg ingen flygkropp av något slag, bara däremot en massa positionsljus. Och de var utdragna huvudsakligen på längden, så jag bedömer dem, man skulle säga så här, att det såg ut som två hopkopplade rälsbussar efter varandra med massa lampor utstickande ifrån åt alla håll. Mm. Så såg det ut. Och fick se då ett konstigt föremål med, vill jag minnas, rött lysande, röda lysande fönster på som förflyttade sig. Men fart som jag reagerade för var alldeles för låg i förhållande till andra luftfartyg man ser. Och det uppskattningsvis så rörde sig kanske om 5-6 minuter som jag hade det inom synhåll. Sen försvann det. Försvann det uppåt eller neråt? Nej, det försvann längs horisonten i verkade som från mitt perspektiv i oförändrad höjdlägen. Det försvann när det var så långt borta så jag inte såg det längre. Horisonten då var borta. Jag kunde följa ljusen cirka 5-6 minuter men sen var det helt borta. Det brummade ju väldigt kraftigt. Som någon stor dieselmotor eller en lastbil eller någonting. Och så såg jag ju den här eldsflamman också i akterkroppen eller vad man ska säga, längst bak på det här föremålet. Vad var det för färg på ljuset ur de här gluggarna? Det var vanligt vitt lampsken. Hur högt beräknar du att föremålet gick? Ja, i och med att det försvann så snart när det kom in över skogen så, ja, på sin höjd 75 meter, något sånt. Gick det fort? Nej. Och det var egentligen det jag reagerade på allra först, att det kunde flyga med så låg hastighet. Bilden är gjord efter ögonvittnenas berättelser och teckningar. Uppgifterna om föremålets storlek varierar, men det verkar ha varit omkring 30 meter långt. På Bergslagspostens lokalredaktion gick telefonerna varma när den mystiska farkosten förbryllade Helleforsborna. Som regel så pratar de alltså om ljusskenet, hur det har varit, färgen, om det har varit en eldkvast och någon svans och sådär. Man har sett hur det har försvunnit med väldig fart och lämnat en kvast efter sig på himlen. Det finns ju även de som faktiskt har hört ljud i samband med det här. Och det är också lite förbryllande för många. De flesta de säger ju det alltså att de hör inget ljud. De ser bara då ljusfenomenet. Jag fick rapporter ifrån polisen i Hällefors den 17 oktober om det här fenomenet som hade varit synligt över samhället utav bland annat 3 stycken polismän. Och jag tyckte att fenomenet var så anmärkningsvärt så jag ville närmare utreda vad det hela handlade om. Utredningen kompletterades naturligtvis med samtal med ortsbefolkning som också hade sett det här, och den sammanställde jag och överlämnade till försvarsstaben för deras experter att analysera vad det hela kunde vara. Vad tror du att det var du såg för någonting? Ja, om man visste det, då hade man inte suttit här. Det skulle jag inte tro. Och försvaret har konstaterat att det inte förekom några militära eller privata flygövningar över Hällefors den 15 oktober 1981. Ja, Christer, du känner till det här fallet också. Ja då. Det har vi, jag kommer mycket väl ihåg när vi fick rapport om det här, liksom, att det var en väldig reaktion på det. Ni har skrivit mycket i tidning om det här då? Ja, det har gått med ett par nummer av vår tidskrift här för att redogöra för det här. Vad har du för teori? Ja, om jag skulle kunna ha någon där så var jag också tacksam. Men där har vi ju tittat, och jag vet att där har vi haft hjälp. Mm. Jag höll på att säga för en gångs skull kanske. Därför att det här var ju så pass uppmärksammat. Det var ju så många personer som drabbades av den här synen. Så att där fick vi lite hjälp nu. Och man kontaktade till och med alla privata ballongägare. Alltså sådana här varmluftsballonger för att försöka få napp. Om det var någon där ute i Värmlandsskogarna som
hade haft det här, men inte så heller. Så att man står här. Det är ett UFO, det här är ett UFO också. Fortfarande likadant. Ja, det märkte jag också liksom att det är grannsamhällena från Hellefors. Där hade man inte sett det. Så att efter det lämnade Hellefors så verkar det alltså att det har stigit helt enkelt. Mm. Vi har också tittat på det här faktiskt på magasinet och vi tror oss ha en fullt naturlig förklaring till vad det här är. Vi tror att det är en... vi ska för det första titta på en bild. Ja, där är den. Ja. Så här skildras det av en av era tecknare, Christer, i er tidning. Och det ser faktiskt väldigt mycket ut som ett sånt här gammaldags luftskepp. En zeppelinare som det hette en gång, som flög på 30-talet över hav och land. Och faktum är att vi tror att det här är ett luftskepp. Det som var över Hellefors, det är ett varmluftskepp. Det vill säga att man eldar inuti det med en brännare. Då blir det varmluft på sina varmluftsballonger. Och vi tror att det är ett modernt luftskepp. Det finns sådana faktiskt att köpa. Kostar ett par hundratusen för den som vill ha ett och flyga omkring i. Det är av typ Cameron D96. Det är cirka 30 meter långt. Låter som en diesel, vilket det uppgavs att det skulle göra. Och det lyser då inuti när det kör i mörkret. Och sen är det sytt med sådana här rutor så att det lyser ut som om det vore fönster. Det säger också de som har sett det här. Och finns det då ett sånt här luftskepp i Hellefors? Och det finns det inte officiellt ett. Men det finns ett insmugglat. Den som har gjort det vill av naturliga skäl då inte träda fram. Men det är oregistrerat, insmugglat. Och det finns i trakten av Örebro. Och det talar väl rätt mycket för att om det är på det här viset så att säga. Då skulle det också vara benägen att tro att det kan vara det här varmluftskeppet som har varit ute och tittat på natthimlen. Ja, självfallet. Därför att det kan ju i sådana fall ha den förklaringen då att man inte ville så att säga erkänna att man var uppe med det här. Därför att man gick ju bet på just den här varmluftsteorin också. Vi har en bild på det där. Om vi inte har visat den hittills så ska vi väl... Har vi sett den redan? Ja, där är det. Och den där är alltså när den flyger på natten ser den helt annorlunda ut och säkert mycket främmande. Den flyger lågt, den flyger sakta och som sagt, det finns en i levande livet där någonstans. Det får mig möjligtvis att misstänka, Christer, att det är möjligt så att man ibland blundar för de här naturliga. Man vill inte ha den här naturliga förklaringen för att det stör fantasin lite. Ja, inte från nu på Sveriges sida. Va? Som jag sa tidigare, vet du, så gör vi allt vad vi kan. Våra resurser är naturligtvis begränsade, det är väl de första att erkänna. Men vi vill alltså försöka till varje pris få fram de naturliga förklaringarna. För att konstruera så att säga UFO-fall, det glädjer ingen. Nej. Allra minst oss. Utan, och det är det här med, kan man säga, den här väldigt fanatiska troendet som är våra största problem egentligen. Det är det. Alltså, som verkligen vill konstruera de här fallen. Men vi har med viss möda, det ska jag säga, men dock lyckats på några dagar ändå hitta en förklaring på det. Det skulle ju ni också kunna ha gjort kanske på samma sätt. Ja, nu har vi inte attackerat de här eventuella insmugglingarna som du nämnde där, för att den teorin har man alltså inte gått. Nej. Utan vi gick på det här liksom varmluftsballonger, vilka har varmluftsballonger, vilka åker omkring med dem. Det är klart det enda man kan fråga så här då om teorin är riktigt, vilket alltså man kan titta närmare på nu. Det är vad tog luftskepp eller varmluftsballongen vägen så att säga, efter det lämnade Hellefors. För sen är det precis tyst där. Vad säger du, Åge, om naturligt? Ja, jag tycker det är lite skrämmande att se hur många folk här som verkligen trodde de hade sett ett flygande tifad. Och jag tycker det visar att många av dem som observerar det här är inte tränade observatörer. Och de vill väldigt gärna tro på den här teorin om det är flygande tifad. Det är vistelse från andra planeter eller andra kärnsystem. Det är en sak som vi har haft under många århundrar. Vi har alltid trott det var någonting där uppe för. Trodde man på änglar, sen har det varit troll. Och nu i dagens rymdålder, då är det mycket med det här flygande tifad som landar och skrämmer folk. Det är många som vill tro. Det är många som vill tro det, ja. Och då är det alltså viktigt att man verkligen går till på djupet av det här. För det finns ändå fenomen, menar du också, som inte är förklarade? Ja, det finns några få procent som inte kan förklaras än. Och, men det är möjligt att vi inte har kommit så långt i vetenskapen att vi har hittat svaren till dessa frågor. Vi måste alltså fortsätta söka svaren. Vi ska inte gå ut och försöka tolka det med
två teorier som flyger i tillfart. Mm. Christer, de svenska myndigheterna är ni rätt kritiska emot. Det finns, ni rapporterar in till, vad är det, Försvarets forskningsanstalt eller? Ja, inte direkt kanske, men vi delger ju gärna de här inrapporterna vi får till då Försvarets forskningsanstalt i det här fallet. Därför att det heter ju så att det är FOA här i första hand som ska ta hand om de här rapporterna om ljus och ljudfenomen. Tar de med på allvar tycker du? Det är väl lite si och så med det. Man vill väl inte gärna rota allt för mycket i det här. Va? Man ger ett sken av att man är lite ointresserad av. Ja, vi hade önskat ikväll att ha en person på FOA här. Han kunde tyvärr inte komma, men han finns. Han heter Sture Wickerts. Och det är han som är FOAs UFO-man kan man väl säga. Vi har dock träffat honom tidigare och gjort en intervju med honom. Över 95% av alla iakttagelser går att förklara, säger Sture Wickerts. Och för det som är kvar, menar han, finns säkert naturvetenskapliga förklaringar. Och sen har vi hittat, och det är från vetenskaplig synpunkt det mest intressanta, vi har hittat ett fall där man kan anta att det är klotblixt. Klotblixt, det vet vi ju, det förekommer i marken och det finns många sådana rapporter. Men idag vet vi inte, fysiker vet inte vad som sätter upp klotblixt, vi har ingen förklaring. Och det där har sporrat en kollega till mig här i FOA bland annat och många fysiker ute i världen. Försöker att förklara vad klotblixt är. Och de här rapporterna som då misstänker bland de 5% kan vara klotblixt. De ligger till grund för att få en statistiskt material vad klotblixt är och hur de uppträder. Kan det finnas andra förklaringar till UFO än klotblixtar? Ja, det finns många förklaringar som är vetenskapligt intressanta. Och bland förklaringarna är till exempel ett vanligt hägringsfenomen där man framförallt över hav kan till exempel se fartyg som är spegelvända eller rättvända på hög höjd. Och sådana rapporter har vi fått in där bilarnas baklyktor till exempel har gått in och rapporterats som flygande föremål. Och ett annat som jag tycker är väldigt intressant fall, det har jag just en bild här framför mig. Det är så här att när man skjuter upp vissa kemikalier upp i högre lager här i atmosfären så kan man alstra norrsken. Vi vet att strontium och barium har den effekten och även andra kemikalier har den här effekten. Och bland de här kända kemikalierna så ingår de ingår också i avgaserna i satelliter, raketstegen. Och därför när man skjuter upp satelliter så kan drivmotorerna alstra norrsken som till exempel det här fallet som inträffade. Det var en påpasslig observatör uppe i Jämtland som tog den här bilden mitt i natten och skickade den till oss. Och det är en väldigt vacker bild där man i den ändan kan se raketsteget och sen ser man norrskenet som sprider sig ut över hela himlen. Och det syntes över hela Sverige, fick in rapporter från Skåne upp till Norrland. Det var klart väder i hela landet. Så det är ett intressant fall. Och det där har vi tittat lite mera på. Och där har ju FOA, numera tillhör Umeå universitet, Jonas Bergobservatoriet har bedrivit forskning inom det här området. Så vi känner väl till vad som sker. Men att man kan se det så här allmänt, det är intressant. Och du tror inte själv på UFO? Nej, UFO tror jag på. I det ordets egentliga bemärkelse att det finns sånt som vi inte kan förklara idag. Men om du säger tefat och därmed menar att det är någonting som kommer flygande utifrån rymden så är mitt svar nej. Ja, hur långt kan man egentligen komma bortom tro och spekulation? I USA finns i alla händelser seriösa vetenskapsmän som försöker ta sig an det här nästan tabubelagda ämnet. Och som vill ta fram det ljuset undan vidskepelse och fria fantasier. Vi ska nu se ett reportage från amerikanska tv-bolaget ABC som tittar på en vetenskaplig förklaring till fenomenet UFO. En teori som till och med kan förklara möten med små gröna män i lysande farkoster. Many people believe we're not alone in the universe. Some are convinced that Earth is being surveyed by visitors from outer space. Unidentified flying object sightings have started a virtual industry as UFO reports are portrayed in books, art, the movies. The subject of UFOs is often veiled in speculation, but serious study is being done.
Dr. J. Allen Hynek, professor of astronomy at Evanston's Northwestern University, is director of the Center for UFO Studies. The UFO could be described very largely, in 80% of the cases, as a luminous phenomenon. It's a concentration of energy. In many cases, it's described as blinding, or sometimes very bright. People will say that they could have read a newspaper by it, or that it hurt their eyes. The category of sightings that has the most in it are what we call the nocturnal lights, strange lights seen in the night sky. From his files are these registered sightings. A Florida resident took this shot December 12, 1975. A time exposure of a moving light was taken 2 miles south of Kansas City on November 10th of the same year. This time exposure was taken by a member of the Air Force. They all remain unexplained. I was on routine patrol, westbound here in County Road 5. I looked down in that direction and I saw a bright light, which appeared to be over the center line of the highway up here. It appeared to be about 8 to 12 inches in diameter. And about UFOs have often been reported in Minnesota, and on the night of August 26, 1979, Deputy Sheriff Val Johnson encountered one. Like that, bingo, just like that, the light was... That's the vehicle, and inside the vehicle, I heard the sound of breaking glass, and that's the last I recall. The brakes locked up, apparently, and I left 99 feet of black skid marks coming to rest sideways in the northbound lane. Val suffered minor injuries and was unconscious for 39 minutes. His car received unusual damage that has not yet been repaired in the hope that someone will come up with an explanation. It may be that UFOs are electrically charged balls of light that can be mistaken for spacecraft. These lights may be caused by earthquake-type pressures on common kinds of rock deep within the Earth's crust. The rock must contain quartz, the most abundant mineral known. Under pressure, certain types of quartz-bearing rock actually generate electricity, called piezoelectricity, from the Greek word meaning to press. Laurentian University in Sudbury, Ontario, Canada, is where our investigation began. The theory that UFOs and pressures deep within the Earth may be related was developed by Dr. Michael Persinger and his co-researcher, Ghislaine Lafreniere. They collected more than 6,000 reports of strange occurrences, including more than 1,200 UFO sightings. A computer was used to find out what kinds of natural events, like tornadoes, sunspots, or earthquakes, might coincide with unusual happenings. The UFO reports appeared to precede periods of seismic activity, which implied that the UFO reports were somehow coupled to accumulating pressures and other kinds of processes preceding earthquakes. As Dr. Persinger continued his research, geologists provided him with rare photographs of what is called earthquake lightning. These were taken in Japan just moments before a quake. The lights are believed to be electrical energy released by fracturing quartz-bearing rock. We found similar evidence in Stanhope, New Jersey. Here, folk tales are still told of a ghostly light that appears and fades in the night along these abandoned railroad tracks. Robert Jones is among those investigating it. We discovered a legend about the Hooker Man, a railroad engineer who was supposed to have been killed. So we came down to see what this phenomenon was, and it turned out to be a light which appears over the railroad tracks. Jones, a computer analyst for IBM, is president of a scientific organization known as Vestigia, the Latin word for footprints. For years, group members have brought sophisticated instruments here to detect any light or energy present. Sometimes they move, other times they'll just stay in one spot, maybe for the whole entire time they're up, which may vary from as little as 10 to 15 seconds to as much as a minute and a half or 2 minutes. New Jersey is seismically active, even though earthquakes occurring there are seldom large. In fact, there is an earthquake fault right next to the railroad tracks Vestigia was studying. On November 20th, 1976, the Vestigia team was rewarded with a series of photographs taken on infrared film. Although photographer Richard Larkin says he never saw any lights, he took shots in the dark whenever the instruments indicated a strong electric field was present on the tracks. When the film was developed, the scientists were delighted. We got 7 shots, which turned out to be very exciting because the shots indicated that what we had was a field that was changing.
So the phenomena was real and probably had an explanation which ties into seismic pressures and other natural phenomena. About 2 weeks after we had photographed the light down the track, there was a minor earthquake over in this area around Schoolies Mountain. And a quake which was about enough to shake some glasses on a shelf and some dishes. But it kind of indicated that there might be an actual connection between these lights and the predictions of earthquakes. So Vestigia's work seems to validate the theory that seismic activity and luminous displays are related. As we were looking at this field evidence, we also investigated possible laboratory evidence. The U.S. Bureau of Mines in Denver is where we found theoretical physicist Dr. Brian Brady. His work involves piezoelectricity and rock fractures, and he has a theory that appears to strengthen the link between seismic activity and UFOs. Luminous displays can occur prior to earthquakes. They can occur during the occurrence of the earthquake, and they may occur without an earthquake, just due to changing pressures within the Earth's surface. Dr. Brady's studies in Denver are directed to solving problems of mine safety. There is a close similarity between Dr. Brady's theory and that of Canadian researcher Dr. Persinger. We brought Persinger to Brady's laboratory so the two could share data. In Brady's work, he tests cylinders of quartz-bearing rock in a machine that will compress them to the point that they break. Instruments monitor each rock sample as it is fractured. Brilliant sparks of light sometimes shoot out from the rock. Now, under certain conditions, namely when the lights are out, you can observe this thing. It behaves as a luminous arc or jet emanating from the surface of the sample. Sample number one is granite from Vermont. Steel cylinders will squeeze it with 150,000 pounds of pressure until it shatters. A time exposure photo is taken of the event. Just as the rock breaks, trails of light seem to streak from its surface like a fireworks display. High-speed movies might provide additional information, so Brady set up a series of tests, and we filmed them with a special camera. A red light bulb indicates the fracture is beginning. When viewed frame by frame, the secrets of the breaking rock are revealed. The energy is emitted not in a streak, but as small, round, glowing balls, feeding and growing in the electrically charged atmosphere. This information was the breakthrough Brady had been hoping for. Amazing, isn't it? God, it's incredible. Oh boy, look at that thing go. Almost spherical. What it often looks like, you know, I mean, these may be separate balls, but what we have around there is this luminous zone. Dr. Brady had calculated that the luminous displays could last more than a tenth of a second in his experiments. But what if the rock being compressed was not just a 6-inch sample, but miles and miles of solid rock deep within the earth? It's possible that such displays could be, or appear to be, very large, very bright, and could actually stay suspended in the air for a considerable time. Did Val Johnson encounter a spacecraft or a luminous display? I would be of the opinion that, given the conditions that that Val Johnson reported, that what he observed was a luminous display and not unidentified fine object. If it was a luminous display, could it have been responsible for the damage to the car? One headlight was smashed, but the other was left intact. The hood was dented and the windshield was cracked, but not shattered. One roof light was found cracked, but the largest, next to it, was not. Two spring-mounted antennas were bent at angles as though impacted by some strong force. There's no way that we know of that could have done the selective damage. When you get the bent antennas, and yet the big red Mars light was not injured, or just a few inches in front of the antenna, I think to make a long story short, simply, no one has come up with a logical explanation as yet. We asked Brady about the bizarre damage to the car.
Well, I believe it's possible to explain something like that naturally. It could well be that only a portion of the ball became, quote-unquote, unstable. Dr. Brady believes that unstable portion could then shoot out and ricochet, causing selective damage. Val Johnson may have been extremely lucky. Brady estimated that the energy contained in a luminous display could have totally disintegrated Val and his car. There was still a critical question to be answered for Val's case to fit the Persinger-Brady model. Did the local geology show quartz-bearing rock? The answer is yes. An 1895 survey by the Department of the Interior revealed that quartz-bearing rock, granite in fact, was found 800 feet down just a few miles from Val's encounter. But if nocturnal lights are luminous displays caused by seismic activity, why are UFOs often described as flying saucers? We asked Dr. Brady if a luminous display could ever take on a saucer-like appearance. He said that luminous displays have many characteristics. Some spin and some don't. Those that don't spin would look spherical. But if they spin, their forms would change. It would be realistic to think that these things would be spinning. And if they did, you would observe something like this. Its spherical shape will degenerate into a saucer-like shape with a dome-type top and bottom. The whole object itself would appear to be luminous. This may be the first scientific explanation of why so many UFOs are described as flying saucers. But beyond saucers, many people report seeing beings from other worlds. How could the theory explain those claims? Consider the case of Travis Walton. Travis is 24 and lives with his family in Snowflake, Arizona. His reported close encounter took place on Wednesday, November 5th, 1975. He and six co-workers were thinning overgrowth in an area south of Heber. It was a little after 6 in the evening. We were coming out of the woods here, up this road, and we saw this glow through the trees. And when we got in the opening here, we could see this object hovering over here, stopped the truck, and, everybody, wow. What did it look like? How big was it? How bright? It was about 20 feet, 25 feet in diameter, about 8 or 10 feet thick. It was a disc-shaped object, glowing golden color. The encounter took place in the Sitgreaves National Forest in eastern Arizona, on the edge of the Mogollon Rim. It's a seismically active area with quartz in the bedrock, a suitable condition for luminous displays. I could hear a sound when I got up closer, but it suddenly got louder and started to move in kind of a wobbling motion, and that scared me, and I decided, I'd better get out of there. And so I raised up to go, and I just felt a numbing shock, and blacked out. My co-workers, the guys in the truck, said they saw a beam come out of this craft and hit me in the head and the chest and knocked me backward. This painting is one of several done by Travis's crew boss, Mike Rogers, who says he saw the beam strike Travis. It just knocked him backwards through the air, like as if some sort of an explosion had gone off in front of him. It was that dramatic. If you put an object, a foreign object, near it, a person or whatnot, yeah, and it changed the characteristics of the electric magnetic field in the vicinity of this thing, it could give, quote unquote, it would be possible for a discharge to occur. Now that would mean that a portion of the ball became unstable and not the whole ball. After seeing Travis struck, the other crew members did not want to investigate anything. They left the area. The next thing I knew, I was regaining consciousness, apparently inside the craft, and I was in a great deal of pain. I didn't just come to right, snap to. And I discovered these three creatures standing over me. I lashed out at them. I was backing away from them. They came towards me, and I was really hysterical, and I screamed at them to get away from me, and they just stopped at one point there and just turned around and left the room, just all at once. Dr. Persinger is a neurobiologist. He explains Travis's experience this way.
The brain works on electronic principles, with the hippocampus being especially sensitive to stimulation. Any abnormal electrical activity, such as a luminous display, could alter memory and possibly result in hallucinations. But Travis was missing for 5 days as people searched the woods for him. On November 11th, Travis called his brother-in-law from this phone booth. I found myself on the pavement outside of the town of Heber. I was laying beside the road, and when I looked up, I saw a craft hovering above the road there, and then it just shot straight up outside. In the 5 days he was missing, Travis remembers only 2 hours, and those, he says, were aboard the spacecraft. Where was he the rest of the time? A person with stimulation in this area could have amnesia for several days, but during that period, he could undergo completely normal activity. And what he might do is, after 4 or 5 days of amnesia, he may wake up and suddenly find himself in an odd place. But during the amnesic event, he may have undergone more or less normal kinds of behaviors. He just wouldn't remember it. There is no doubt Travis Walton believes he is telling the truth about what he experienced. He doesn't accept the Persinger-Brady theory. Well, if they had evidence, you know, more conclusive than what I, you know, am able to gather from what happened to me, then I would be willing to accept it. You know, it's just that I accept the beings in a craft explanation because it just works better, it fits better. It's so much, you know, it's obvious that that's what it was to me. We do hope further study will soon yield some definitive answers. Yeah, I'm glad to see that serious scientists are beginning to look at the problem of UFOs, or unidentified flying objects. I think it's time to bring this so-called taboo subject out of the realm of mysticism and put it into the realm of active scientific endeavor. Jag ska nämna att översättningen här hade gjorts av Juri Valdin. Jag ska också säga att senare i magasinet, för er som inte vet om det, så kommer ett ganska fylligt reportage nerifrån Hamburg med intervjuer med spelare i IFK Göteborg som ju vann med 3-0, som jag tror alla känner till vid det här laget. Men vi ska prata tefat, eller UFOs tefat får man säga, ett litet tag till. Åge Sandqvist, du har sett det här, och det är ett försök att ge en vetenskaplig förklaring på en massa saker. Vilka godtagbara förklaringar känner vi till idag? Ja, nu känner vi alltså till det här nyss diskuterat förklaring som vi har sett på det här programmet. Och sen är det ju den här klotformiga blixt som man känner till också. Mm. En stor plasma som rör sig på väldigt konstigt sätt. Det kan förklara en del UFOs. Men jag tror det mest vanliga UFO-objekt man ser, det är planeter som man inte har sett på lång tid. Plötsligt en kväll blir det klart väder om man ser Venus till exempel. Man går och man lägger märke till att Venus följer en. Men man vet inte det är Venus. Man tror det är ett objekt. Man stannar upp för att se närmare på objektet. Objektet stannar upp också. Man går tillbaks. Men en planet, det är ju en liten fläck. Ja, den är mycket ljusstark. Venus är det ljusstarkaste objekt på himlen. Eller månen genom moln. Det här också, kan också ha väldigt konstigt. Ja. Men det här ändå med gröna män och farkoster. Jag menar, är det helt uteslutet att det kan vara så som tefatsentusiasterna tror eller hoppas, att det är besök från främmande civilisationer, världar? Ja, jag tror personligt att det är helt uteslutet. Men jag har ingen bevis, och det finns ju fortfarande en liten chans att jag har fel. Men det är inte uteslutet att det finns planeter i andra solsystem som har liv. Och jag måste erkänna att många astronomer nu för tiden tror fullt och fast på att det finns liv på andra planeter och även intelligenta varelser. Det är bara det att avstånden är så uppfattbara, långa och stora, att man kan inte förstå hur de ska komma hit. Och sen är det extra fråga, om de skulle komma hit, varför ska de inte ta ordentlig kontakt med oss? Antingen tar de ordentlig kontakt med oss, eller också håller de sig undangömda. Om de kan komma hit, då kan de hålla sig undangömda för oss. Christer, slutligen, anser du det mera sannolikt än Åge här att det rör sig om besök från främmande världar? Ja, vi har väl sagt så här, att i flera fall, eller en del av dessa fall som jag nämnde, de här 15% av oss som vi var inne på lite grann, som vi alltså inte kan förklara trots att vi har gjort vad vi kan. Va? Där andra del, säger 5%, så att det, ja, där, det är lite olika. Ja. Det beror på vem som säger det, va? Därför att vi hörde också, ja, då. Men anser du det mera sannolikt än, alltså anser,
Har du det som en ganska tänkbar teori fortfarande? Ja, det är som en tänkbar teori, alltså en av teorierna. Mm. Därför att problemet med hela det här, det är liksom att man har låst fast den här debatten i de här utomjordiska hypoteserna. Det här med att farkoster från andra planeter. Jag vill gärna här poängtera liksom att vi har alltså inga belägg för det heller. Mm. Utan vi från UFO-Sveriges sida, vi säger bara så här att här konstaterar vi att vi har ett fenomen som vi kallar för UFO. Mm. Och som manifesterar sig här hos oss, i vår atmosfär, på marken och så vidare. Skulle ni bli besvikna om alla UFO-fenomen plötsligt kunde förklaras och ni blir tvungna att lägga ner både förening och tidning och alltihop? Nej, nej, absolut inte besvikna. Utan vi jobbar ju på att få fram en förklaring på det här, hur förklaringen än sedan ser ut. Ni skulle däremot, om vi kunde förklara det naturligt, skulle ni kunna stödja CT till exempel, Search for Extraterrestrial Intelligence, vilket är ett annat sätt att få kontakt med utomjordiska varelser. Det är det som astronomer sysselsätter sig själv med, och det gör de i stor utsträckning. Vi har projekt som håller på att undersöka tusentals stjärnor runt omkring, där kan vara planeter med intelligent liv som eventuellt försöker att få kontakt med oss. Mm. Och det är naturvetenskapens sätt att försöka få kontakt med dessa utomjordiska varelser. Tack för att ni kom hit. Jag är rädd att vi får sluta där. Det har varit intressant och ni kanske kan ha utbyte av varandra i framtiden också. Vem vet? Hoppas det. Ja. Ja, vi ska gå vidare. Jag ska bara nämna, eftersom jag lovade det, att den teori som vi har fått som förklaring på fenomenet på Gösta Lindroms film från en tittare som ringde, det var att det skulle vara en pilgrimsfalk fotograferad med under oskärpa. Den ena teorin är så god som en annan, men bevisat är väl inget än så länge. Vi ska fortsätta ett litet tag till med oidentifierade föremål. Det här fotbollsreportaget är inte riktigt klart ännu. Men den här gången rör det sig inte om föremål i luften utan i marken. Vi ska granska den nya och mycket lönande flugan, skattjakt. Det är framförallt på Gotland som både lokalbefolkning men framförallt turister från hela Europa, har börjat ränna omkring med ett nytt redskap. Borta i plogen, något tillspetsat, och framme är metalldetektorn, ett pipande instrument som drar fram över nedgrävda metallföremål i åkrar och i ängar. Och hittar man något, då kan man få riktigt bra betalt, svarta pengar, utomlands. För här i landet är det inte lagligt att sälja arkeologiska fynd. De har staten rätt till. Men det bryr sig inte alltid skattjägarna om. Och med sommaren och turisterna kommer skattsökarna till Gotland. Med känsliga metalldetektorer fyrkammade ön på jakt efter nedgrävt silver och guld i den fortfarande mycket skattrika gotländska jorden. Och de hittar en hel del. Hur mycket är det ingen riktigt som vet. För det mesta försvinner över Östersjön och ut på den internationella samlarmarknaden. Det här som jag nu sysslar med, det är strängt förbjudet enligt svensk lag. Jag står på en medeltida husgrund på norra Gotland. Och runt omkring mig här finns liknande lämningar. Det är på just sådana här husgrunder som skattsökarna går och letar efter nedgrävda skatter. Och man ser då folk som ute i skogarna på åkrar och även på sådana här förbjudna områden går och letar. Och i sommar räknar man då med ytterligare en invasion nästan av folk från fastlandet och även mycket utlänningar som ska leta gotländskt guld. Officiellt har man gjort cirka 900 skattfynd på ön, men det har säkert gjorts hundratals fynd som aldrig blivit anmälda. Man vet att guld och silverföremål smälts ned och att gamla mynt och andra föremål sålts till samlare utomlands. Arkeologerna tror att det finns minst lika mycket kvar att hämta i den gotländska jorden. Frågan är bara vem som ska hitta dem först.
Arkeologerna på Gotland misstänker att skatter till enorma värden varje sommar försvinner från ön. Förr hittade skatterna mest av en slump, men med metallsökarna är det lätt att lokalisera var gotlänningarna för 1000 år sedan grävde ner sina värdeföremål. Det har ju pågått mycket länge. Jag tror att på 60-talet det först började. Och då i mycket ringa omfattning. Jag var ytterst betänksam hur det skulle kunna gå i framtiden. Tyvärr har mina sämsta förhoppningar på området inte gäckats. Det har blivit ett rent helvete här på ön just nu med dessa metallsökor. Fredrik Karlsson är skattletare och han äger en modern metallsökare i 5000 kronors klassen. Var går du och letar någonstans? Ja, det blir på Stranda, på en basarplats. Pratar man med gamla folk så vet de alltid var det har varit basar någonstans och sådär. Men på en strand här, vad hittar du då? Ja, pengar i huvudsak. Mycket? Ja, man kan hitta ganska mycket pengar om man lägger ner lite. Ett ljud här, vad är det? Det slog negativt, så det är förmodligen järn. Uh-huh. Ja, jag har haft sökare nu i 2 års tid. Jag hade en billigare förut som jag bytte. Har den förräntat sig nu? De kostar ju 4000 en sån här. Ja, jag har ju fått in en hel del. Först sommar jag gick, men då hittade jag väl ungefär 1000 spänn i silverslanta. Och det är huvudsak på stränderna? Det är mest på stränderna och marknadsplatser. Basarplatser också, fast där finns det mycket skrep. Hittar du mycket äldre mynt sån här som samlare har? Jag har på en marknadsplats hittar jag mycket mynt kring sekelskifte som jag då säljer till myntsamlare och sånt där. Det kan vara mycket värdefull mynt också, fast de inte är så gamla. Ja, hur mycket är sånt värt kring sekelskifte? Ja, det finns jätteåringar som är värde 1000 lapp om de är fina. Här är någonting. Här har vi ett litet utslag vi ska kolla. Och är det järn också eller? Det slår positivt även på särskiljningen här. Vad innebär det då? Det kan vara ädelmetall. Du. Det kan också vara folie eller en kapsyl, aluminiumkapsyl. Kan du gräva upp det? Vi ska se vad det kan vara för någonting här. Hur gör du med tekniken här? Hur går det till när du... Jag gräva upp en liten aning och så lyssnar jag in efteråt och så ser jag om det har ändrat sig. Ja, det har flyttat sig så alltså. Det betyder alltså att... Det. Jaha. Det verkar vara hemskt litet detta som är en sån svag signal. Hur tekniken när du gräver här nu, hur är den? Ta en liten bit i taget och så flytta och så sen kolla upp. Nu fick jag bort ljudet. Så nu ligger förmodligen någonting i den här högen. Se vad det kan vara. Det är en liten elefant. Det har varit till leksaks hela till barnsmycke. Det är förmodligen gjort av mässing eller... Det kan vara koppar också som är på tinnet. Hur såg du det med en gång att det var, har du hittat många sådana här eftersom du såg att det var? Nej, det syns att det är en leksak. Jaha, ja, jag såg det med en gång. Nu letar vi vidare. Vi ser. Men det är mycket leksaker och sånt. Ja, det är mycket bråt man hittar. Här är någonting igen, var? Här har vi signal. Vi ska kolla här med särskiljningen och se. Majvor Östergren är anställd som skattletare vid Riksantikvarieämbetets Gotlandsundersökningar, RAGU. I snart 4 år har hon gått omkring på Gotland och letat skatter. Hon har hittills hittat cirka 2000 mynt till ett oskattbart värde. Hennes jobb är att i möjligaste mån hinna före den snabbt växande skaran av privata skattletare. Det är inte enbart att försöka komma före skattletarna. Det är också ett forskningsprojekt där vi ska undersöka sambandet med den samtida bebyggelsen. Är det mycket som inte är kartlagt ännu på Gotland? Skattfynden var inte kartlagda tidigare alls överhuvudtaget. Man hade tagit för givet att skatterna var nedlagda utanför husen. Och nu visar våra undersökningar att de ligger istället på platsen där man har bott.
Är ni rädda för den här sommaren som nu kommer med att... Jo, det måste vi ju säga att vi är. Vi har ju märkt att utvecklingen, den går ju bara åt ett håll. Och kan man inte stoppa den nu så blir det katastrof på Gotland. Hur då katastrof? Ja, de kommer att plocka upp en massa förhistoriska föremål i våra marker. Till och med i våra gravar. Och det har du bevis på att man har just gått på gravar och sånt, har du sett det? Ja, det har vi bevis för. Och vi har en väldig massa vittnesuppgifter från hela Gotland. Det här är polisman Christian von Korsvant. Vid sidan av sitt ordinarie polisjobb säljer han metalldetektorer för skattletning. Nu beskylls han för att bidra till brottslig verksamhet. Ja, det är ju rent... Ja, det är fantastiskt att ha sådana beskyllningar helt enkelt. Ja, jag kan inte hitta ord för... För jag menar, vad har det för betydelse? Det kan ju vara en murare som säljer det här. Det kan ju vara en pilot på SAS. Herregud, är det... Jag förstår inte alls det där med polis. Jag menar, jag uppmanar min sanning till brottslighet. Det finns alltså ett behov av metalldetektorer. Och det behovet tillgår, säger jag, på ett sätt och visar att jag är en mellanhand.